När Kristdemokraterna presenterade sina toppnamn inför Europaparlamentsvalet 2024 så var Sara Skyttedal inte med på den listan. Nej, istället var det hennes partikollega i Europaparlamentet David Lega som lyftes fram som toppnamn. Skyttedal valde då att inte ställa upp alls i valet. Nej, men sista kortet var inte lagt, för igår så berättade KD-profilen att hon visst kommer att ställa upp för omval. Det här ska vi förstås prata mycket mer om med dig, Sara Skyttedal. Välkommen hit. Men vi känner att vi ändå måste börja i Israel med tanke på den rådande situationen. Vad har du att säga om den? För mig så är det glasklart. Israels rätt att existera är inte förhandlingsbart. Och vi har nu en situation där det finns företrädare som tvekar eller ursäktar, accepterar den blodigaste massaken som vi sett på judar sen förintelsen. Och där har ju den palestinska myndighetens ledare Abbas inte kunnat ta avstånd från det här. Då måste världssamfundet och framförallt EU agera resolut. Och där är jag väldigt tacksam över att den svenska regeringen igår sa att man stryper det svenska biståndet, utvecklingsbiståndet till Palestina. Och där förväntar jag mig en likadan tydlighet från EU kommande dagarna. Läget skulle i alla fall diskuteras igår i parlamentet. Gjorde man det, och vad sades då? Det var ett möte i Europaparlamentet igår där framförallt Israels ambassadör utfrågades i utrikesutskottet. Det var ett slutet möte. Men den otydligheten som jag talar om här är framförallt från signalerna från kommissionen. Där ansvarig kommissionär först gick ut och sa att stödet skulle strypas. Som sedan då blev en form av tillbakadragande av Josep Borrell som är höga representanten i utrikesfrågor. Det behöver bli tydligt. Varför är det så viktigt? Därför att om inte EU kan agera resolut i en situation där barn halshuggs, där kvinnor våldtas, tas och paraderas runt på gator, då kan vi inte liksom med hedern i behåll säga att vi är en union som står upp för den globala världsordningen men också för mänskliga rättigheter. Det här var någonting som firades runt om i världen, runt om i Europa, så även i Sverige. Hur ser du på det? Det är med sorg som jag ser de reaktioner som vi ser även i Sverige, på svenska gator, att man firar den här typen av terror. Det hör inte hemma i vårt land. Och jag hoppas att de krafter som tidigare har ursäktat palestinska agenters hanterande nu slår tillbaka. Kristdemokraterna har ju till exempel i Europaparlamentet konsekvent röstat för att strypa EU-stöd till UNRWA, som är då FNs organ för Palestina, för att man inte lyckas hålla vattentäta skott till varken terrorism eller antisemitism. Det här behöver ju nu bli ett glasklart agerande från EU och fortsatt även från Sverige. Mm. Vi ska byta ämne då, för igår som sagt så meddelade du att du trots allt då står till förfogande inför EU-valet, även om nomineringskommittén ju faktiskt inte gav dig förnyat förtroende. Vad ligger bakom det beslutet? Ja, för 2 veckor sedan så fick jag beskedet av nomineringskommittén att en majoritet i kommittén inte hade ställt sig bakom att jag skulle få fortsatt förtroende. I det läget så kändes det naturligt för mig att träda åt sidan. Och det här meddelade jag då också. Men sen jag gav det beskedet så har jag mötts av en enorm respons och fått ett stort stöd för att ändå pröva den här frågan som då avgörs slutligen på Kristdemokraternas partifullmäktige på fredag. Och med tanke på hur brett stödet är, ett stöd som jag inte förväntade mig och är enormt tacksam och ödmjuk inför, så känns det naturligt för mig att låta ombuden vara de som fäller det slutliga avgörandet om vilket lag vi ska gå till val på i juni nästa år, för att Kristdemokraternas siffror som det ser ut nu är inte särskilt starka, och jag vill jättegärna vara med och bidra till att vi gör ett minst lika bra succéval som vi gjorde 2019 när vi gjorde det bästa valet i Europaparlamentet någonsin. Fick du någon motivering av nomineringskommittén till varför de inte ville stötta dig? Det främsta motivet, det sa de, handlade om den rådgivande medlemsomröstning som genomförts där jag inte fick starka stöd.
Det kanske inte är så förvånad över med tanke på att det var efter en ganska turbulent vår. Och det här är ganska många månader sedan, och det är också det som gör att jag tror att många kristdemokratiska företrädare nu inser att ja, men det här, det har vi bakom oss nu. Nu ska vi gå inför en valrörelse. Vi behöver ha starka företrädare som kan visa upp att vi är de som har arbetat för att skydda hjärtlandet från en alltför ogenomtänkt klimatpolitik. Vi är de som faktiskt arbetar för att göra konkret skillnad för att skydda kristna minoriteter i Mellanöstern. Vi har visat under 4 års tid att när vi pratade om att EU behöver bli lagom så har vi kunnat leverera konkreta saker i praktiken. Och men om man ser dig som kandidat då, så är det ju uppenbarligen ett splittrat stöd för dig, och att du beskrivs lite som en vattendelare i partiet. Är det en bild som du... Är det okej för dig att vara en vattendelare och att inte ha det breda stödet bakom dig? Jag uppfattar ju att jag har ett brett stöd, och det är därför som jag... väljer att pröva det här nu i partiet. Det är ju i slutändan upp till ombuden. Det enda jag kan göra är att säga att jag står till förfogande. Men jag vill ju göra det här utifrån att jag vill vara hela partiets stöd. Jag uppfattar också att när det gäller vilken profil som Kristdemokraterna ska ha i Europaparlamentsvalet så står vi väldigt starka. Och Kristdemokraterna har ju alltid haft en väldigt profilerad roll när det handlar om hur EU ska utvecklas. Vi är varma EU-anhängare, men ser också att det finns en stor risk för hela samarbetet ifall EU försöker fortsätta röra sig åt fel håll med mer av överstatlighet i frågor som man inte ska hantera. Till exempel så ska ju EU inte lägga sig i den svenska välfärden, någonting som vi tyvärr har sett alldeles för många exempel på den senaste mandatperioden. Och det här uppfattar jag, den profilen, det finns det ett starkt stöd för bland kristdemokratiska partiföreträdare. Du nämnde den turbulenta våren. Det var ju en hel del som hände där. Bland annat var det den här cannabisfrågan, där du förespråkade en legalisering av cannabis. Något som rimar ju väldigt illa med KDs narkotikapolitik. Ångrar du det idag? Ja. Och jag har också varit väldigt tydlig med att jag kommer att respektera och följa Kristdemokraternas linje i den frågan, precis som i andra frågor. Jag är en av partiets främsta företrädare, och det ska inte råda några tvivel kring det. Men din personliga åsikt då, i frågan? Jag är inte en privatperson när jag sitter i Europaparlamentet. Jag är en av Kristdemokraternas främsta företrädare, och det är det som jag kommer att fortsätta att leverera som och inte något annat. Finns det inga argument för en legalisering av cannabis som du ser det? Det är klart att det finns argument för de flesta politiska frågor för eller emot. Men när jag är kristdemokratisk företrädare i ett Europaparlamentsval eller när jag sitter i Europaparlamentet, ja, men då är det mot bakgrund av det parti jag representerar. Och det gäller många andra frågor. Jag kan tänka mig att varenda Europaparlamentariker säkert har någon punkt som man kanske har tänkt annorlunda kring någon gång. Men vi har ett förtroende att förvalta kring de som har lagt en röst på Kristdemokraterna, och det är det förtroendet som jag kommer att fortsätta. Kommer du vara försiktigare i framtiden då med hur du uttalar dig, hur du uttrycker dig? Det finns ju flera andra exempel också på där du har varit ganska spetsig i dina kommentarer. Jag tror att Kristdemokraterna vill ha en företrädare som vågar sticka ut, men jag kommer ju göra det utifrån partiets politik. Mm. Och det tror jag bara är positivt och kommer gynna oss i en kommande valrörelse. Och apropå partiet då, så mår ju inte Kristdemokraterna särskilt bra i opinionen. Ni ligger under 4%-spärren. Hur skulle du sätta ord på hur partiet mår idag? Vi kan väl bara konstatera att läget i Sverige är ju oerhört allvarligt. Framförallt den situation vi har med den organiserade brottsligheten och gängens terrorgrepp över flera bostadsområden och som tar sig allt längre in i samhället. Jag kommer ju själv från ett utsatt område i Sverige, Brandbergen. Jag flyttade därifrån och kände att men nu har jag lämnat terrorn bakom mig. Men nu så börjar ju organiserade brottsligheten ta sig in i större delar av samhället, och det börjar komma nära igen. Men den det bilden är nog någonting. Alla överens om, och KD sitter ju i regeringen. Exakt, och det är det som jag menar. Och det, vi har hamnat i den här situationen efter decennier av tondöv politik. Det kommer ta tid att vända den skutan. Och jag är inte förvånad över att i ett sånt allvarligt läge, att när det inte har hunnit vända än, för det kommer att ta tid, att det också syns i opinionssiffrorna för alla regeringspartier. Men det här är ju också saker som regeringen adresserar, och jag är fullt förvissad om att det kommer att ge resultat när vi äntligen får de åtgärder som många av oss har talat om i decennier, som var grunden till att jag engagerade mig i politiken en gång i tiden. Men när vi ser den förändringen, då kommer även KDs
siffror att gå upp? Är det det du menar? Jag tror att det är resultat som räknas. Och det är det som vi inväntar. Mm. Och det är naturligt att det tar tid att vända en samhällsutveckling som har tagit decennier att leda till den allvarliga negativa situation vi befinner oss i. Och då kommer det ju ta tid även för KD då att komma över 4%-spärren, om jag tolkar det rätt, om man ska vänta på resultaten. Jag hoppas att vi däremot i EU-valet nästa år kommer kunna se en skillnad. Och där har vi ju tydliga exempel på hur vi har lyckats leverera i Europaparlamentet kring alla de frågor som vi talade om. EU-valet nästa år, du kandiderar ju igen som sagt. Är du någonsin sugen på att återvända till den nationella politiken? Jag är ju en del av den nationella politiken också. Jag sitter i Kristdemokraternas partistyrelse, som är de som leder Kristdemokraternas arbete här i Sverige. Men jag ser ju att väldigt mycket av den samhällsutveckling som vi ser är beror på vilken väg EU tar. Och jag ser en stort allvar över att vi är på väg att tappa kontrollen över viktiga frågor. Framförallt handlar det om hur välfärdsfrågorna är på väg att flyttas till EU-nivå. Mycket med initiativ av socialdemokratiska företrädare. Främst i andra länder, när svenska socialdemokraterna inte gör mycket för att stoppa det här. Jag ser det oerhört allvarligt, för vi har ett stort reformbehov som Sverige inlett. Framförallt sjukvårdspolitiken, där vi ser de enorma vårdköer som vi har. Där vi behöver ha handlingsutrymme. Det här ska inte kringskäras av klåfingriga EU-politiker. Och det tror jag är en anledning till att vi behöver en stark kristdemokratisk röst i Europaparlamentet även efter nästa val i juni. Vi ska släppa iväg det, men du, Ebba Busch har suttit som partiledare i över 8 års tid. Någon gång kommer hon sluta. Är du sugen på den rollen? Jag hoppas att hon inte slutar snart, och jag kan konstatera att vissa kristdemokratiska partiledare sitter i 3 decennier. Så att, det är sant. Ja, det är sant. Stort tack, Sara Skyttedal, för att du gästade Nyhetsmorgon.